Vi har en som påstår att x är lika med minus 2 är en rot till ekvationen x upphöjt till 3 är lika med 8 och till x upphöjt till 4 är lika med 16. Stämmer det här? Ja, det den här personen påstår det är ju då att minus 2 multiplicerat med minus 2 multiplicerat med minus 2 ska vara lika med 8. Det är det den säger. x upphöjt till 3 är lika med 8. Och Minus gånger minus gånger minus. Ett negativt tal gånger ett negativt tal. Det blir positivt. Men ett positivt tal gånger ett negativt tal. Det blir negativt. Så här har vi ju att plus fyra multiplicerat med minus två. Det här är det samma som minus åtta. Vi tittar på vänsterledet här. Och högerledet, det är ju lika med åtta. Och här har vi att vänsterledet inte är detsamma som högerledet. Alltså kan x lika med minus två inte vara en rot. Och en rot är en lösning då till ekvationen. x upphöjt till 3 är lika med 8. Däremot så stämmer det på x upphöjt till 4 är lika med 16. Så där stämmer det. Men det här kan inte stämma eftersom det här kan inte vara ett negativt svar då som x är. Den här exponenten är udda och då måste det här x vara ett positivt tal. Det finns bara en positiv lösning här.